Oh, what the fuck? The smoke lingers after fire. Hur läggs avsmiddag med Sampe och välkommen ska ni vara till en ny liten Counter-Strike Global Offensive video. Idag kör vi en komp och jag kör med webcam som ni kan se, det är riktigt nice. Så nu kan ni se mig och vi kör med Atom. Hallå där. Och vi kör på den klassiska banan Mirage, den bästa banan helt enkelt. Så ja, jag har faktiskt sett väldigt mycket kommentarsfältet att ni vill att jag ska spela med webcam. Så jag tänkte bara, varför inte liksom. Så vi testar det. Så ja, nu kör vi. Have fun helt enkelt, så nu kommer ni få se hur jag ser ut sen jag lirar, det är lite tja. Men lite tja. Hello guys. Nu hoppas vi. Oj jävlar. Okej, okay, nice. Okej. Igår Dulko och jag och gjorde exakt med Cammen. Det gick asbra i gamet för mig, men mitt lag. Det var inte kul. Jag hade 25 kills och mitt lag, när matchen var slut, hade under 10 kills allihopa. Visst, kills spelar inte bara roll, men alltså. Jag tror att det kommer att det var lite. Okej. Okay. Is it day? Jag bara backar samt i spotten. Ja, gör det. Jävla mix på grabben alltså. Nej, 15 brukar man. Alltså jag är så lo. Oh fuck, det är två. Nej, en direkt åt höger alltså. Okej, den här rundan gick inte bra alls. Nej, alltså, jag vet inte. Wow, jag kanske borde värmt upp lite som du sa. Ja, alltså jag har askalla händer och så här. Nej, det är inte bra. Men skitsamma, vi ska inte klaga på det. Ni får gärna lämna like på videon om ni vill se mer, eller om ni vill ha mer kompis med webcam. Så vet jag, det är väldigt bra. Okay, force by stacker. Hopp, no. Oh, yes. Åh okay. Oh, nej, jag hatar, alltså jag har på att ta sig jobbigt lag. Va, force by stacker, no. Inte så här, typ, no, go mid eller sånt. En slope. Jag sa ju den skulle gå, it's a, kom här. Det var bara en slope, så här. Nej, jag hör dem på allas. It's a, kom on. Mitt fear. Om jag dör nu så. Kommer dö. Ja. Klart jag gör. Och en in i sajten alltså. Oj, jag kommer inte. Ah shit, jag har 19 HP, jag avledde. Oj. Okej, vi kommer aldrig vinna henne. Jo, jag har digel. Kom under magic happen. Nice. Bomben, vad gör den? Okej. Okej, han sprang. Men hallå! Det är en grabb kvar. Oh, fy fan, jag chockar. Vad håller grabben på med alltså? Han var mitt på site. Ja, alltså jag är död. Jag är sämst, jag kan inte sikta. Som vanligt. Ja. Jag dog 25 på han. Alltså cykla blet i den här. Jag bara säger att jag dog min 25 så de inte tror att jag inte missat. Ledsen. Ja, vi dödar 4 pers, det är bra. Ta upp. Top frag på 2 kills. Rush slope. Åh, 7 HP, skämtar du? Hade haft en digel och bara. Jag hade 5-7, det var typ bara. Om jag hade haft en digel, då hade den ju dött. Du håller bara till digelen. Fast ja, då hade jag ju missat alla skott, så det. Oj, vad har han för jävla spån alltså? Åh, han var jävligt sant. Okej. Okej, vi får se hur det går. Alltså, vad hade den där jäveln för spån? Ja, grön är så död alltså. Han är lite röd alltså. Ofta han dödar igen här. Det är 2 pers kvar. Om du drar backups på mig. Jag vet inte, han har ju inte förstått att det blir B alltså. Nej, men jag tror han säger. Om du drar backups på mig, det är för att mitt hår står åt alla möjliga håll och kanter så. Och din raffi caps då? Nej. Så det är nog bra att vi håller. Varför håller ni inte Akon? Det där förstår inte jag. Nu. Nej, men såhär, folk som såhär, som tar upp pistolen. Oh, bara, bara för... man går snabbare. 100%. Ja, de såhär chokar med Akon typ. Då bara tar de upp pistolen. Man bara, jag tror nog att Akon är starkare än pistolen. Alltså, det här förstår inte jag heller. Han var på A-site. Helt clear. Alltså bara, nej men jag går mot B. Vem då? Och ställer mig i C, han så savar. Och så går jag dit och savar att jag kommer närmare om. Ja, jag vet fan. Skitsamma. Nu ska vi inte klaga, för det gjorde jag igår typ en dag när jag spelade in det. Men det gamet kommer jag inte lägga upp, för det var inget kul. Vi förlorade. Med typ 16-4. Det var inget bra. Men skitsamma. Me too. Nu kör vi! Kom igen!
Alltså vi behöver verkligen någon. Bra, tack. Jag smokar, jag smokar. Jag lurar, vad heter det? TV. Det blir jag flasher. Ja. Smoke A. Flash A. Långt bak. UG, UG, UG. Han är grön. Watch out connector. Jag är snabbt connector. Jag lämnar B. One P. Det kommer bra, det kommer bra. Smokar av CV. Nice! En CV, en CV. What the fuck? Who can't go middle, guys? Ja, jag. En Bombay. Fan är kidden? Röd, röd. Precis där, ja. Död och släpp. Jag vet inte, kan vara Pallas, Pallas släpp, tror jag. Jag tror att det är spawn. Vad är han? Jag vet inte, jag bara sköt lite. Vad du som sköt? Ja. Jag typ håller CT eller någonting för att han typ skulle gå kitchen, vad vet jag. Jag ser T-spawn nu, vänta på bröst. Jag är rätt säker på att han... Han var mot A, va? Jag har ingen aning. Han är okänd. Han är sight, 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 sight. Kom igen, kom igen, kom igen. Låt han inte förplanta, låt han inte förplanta. Jag kommer på alla, förhörning. Nice. Alltså jag är ensam, okay. På, jag är ensam en och en halv vecka, alltså jag kommer dö. Den här grabben sitter. Alltså, jag, du är ensam mycket, en och en halv vecka? Jag, alltså jag vet hur mycket pizza jag kommer äta, eller? Jag vet hur mycket du kommer gå upp. Det gör ju en vanlig tisdag också, så det är... Tisdag, det är fan fredag. Idag när jag spelar den här videon, då är det en fredag. Men gott folk, vill ni höra på det roligare? Jag går till skolan imorgon på en lördag. Jag smokar. Vänta, jag smokar, nej jag smokar. Okej, okej, okej. Så det är riktigt onajs. Och det är inte, alltså det är öppet hus. Och alla ska typ ha det. Oh, it's eight. Bi, kom bi fest. De lär ju inte gå här nu. One can stay. Nej. Är de ut? Är det för smoke som ligger eller? Nej, jag kommer inte ut då. Alltså, ja. Hoppa ner, jag håller jag bara. Jag håller close. Oj, oj. Vack! Vack! Nej, akta flash, akta flash. Flash också. Oj, tja. Du var redan inne. Tja, tja. Inte connector eller? Connector. Nice. Visst är det? Connector. Det är ja, akta kitchen, akta kitchen. Kitchen? Nej men jag ska se honom om för det öppet hus. Jag förstår verkligen inte. Nej, inte jag heller. Men vi leder måndag. Så vi skulle sitta på lektionen och le. Fast det är ändå inte samma sak. Alltså. Ser det, eller? Jag har sett det. Nice, well played guys. Konstig jävla posse. Alltså, det här är bra, det här är bra. Och så har vi två MVPs också. Det här börjar bra känner jag. Med kalla händer, iskalla händer. Alltså det är fan varmt i mitt rum. Alltså. Vad tycker ni om att spela med kalla händer? Nu ska jag kolla på videon. Det är det nu. De dödar den själv alltså. Ja. Oh shit, jag har börjat spela in. Alltså, det var häromdagen när jag försökte räcka en komp. Då spelade inte jag in. Jag trodde jag spelade in, så att jag kommenterade. Jag bara, yes, yes. Sen har jag gått tiden och bara, jag spelade inte in. Jag bara, jag började jävla chok alltså. Lappe, jag ska smoka först. No. Jag har mycket bättre smoke. Du smokar ju aldrig. Okej, det är B.U. sättet. Kör vi. Ja, det är fint. Det är så clean. Att de bara kom då, Burger. Där var den här, va? Oj, bra. Flyttar igen ju. Eller? Där ja, kör vi. Fly knappt du gör. Där ja, nu kör vi. Okej, ecofrags, jag vet. Eco-frags. Det är skitdåligt. Men, jag klagar inte. Hey, vill du ha lära den där smoken som jag lägger den där eller? För den är mycket bättre än din lob. Ja, alltså, det spelar väl ingen roll egentligen. Jo, fin smoke jag lägger, alltså. Det är bara för att jag kan kasta den på typ såhär. Nice guys. Alltså förut gick jag alltid mid. Ja, okej, okay, men alltså jag älskar pingen alltså. Jag älskar, vad är det för jävla internet ni har? Alltså, jag är fan bra. Du har 26 ping. Ja, men jag har inte fiber, det är ju bra, okej.
Ja, vi går av. De kommer gå av, de kommer av. Ja, jag stannar kvar. Rotar du? Ja, det, men det kom då också. De entry på, det är pluppar på. Nice. Pluppar? Ja, men såhär röda pluppar. Ja, jag vet vad jag menar. Oj då. Åh, oh, vad jag är tur! Eller vad jag är tur, jag har tur. Vad är tur? Rage eller? Det var en nivå på sig. Jag kommer B. B, ja. Mm. Nice! Med bomben, jag stannar. Fuck vad nice, jag ser tur. Jag läste deras play alltså. Okej, vi har en botter in. Ah, nej! Du är rätt som han. Okej, upptäckt. Han går, du bara, I don't. Jag råkade droppa med skitsamma. Jag sovit i 4 timmar typ. Och klockan är 9:30. Ja, alltså jag är så jävla pigg. Jag är så jävla trött, alltså jag har gått upp 5:30. Två gånger den här veckan för att dra upp och gymma innan skolan. För det är så jävla mycket folk på eftermiddagen på gymmet. För det är så här, alla ska ha nyårslöfte nu att de ska träna och sånt där. Jag har inte nyårslöfte att jag ska träna. För jag gjorde det innan också mycket. Men ja, nu låter det som att jag där, men biff, 300 kilo bänkpress. Ja, men helt seriöst. Så det är så jävla mycket folk och det är typ ingen där på morgonen. Så det är fett värt, fast ändå inte. Jag är helt död på månaderna. Och jag somnar så sent. Så det, alltså jag får ingen sömn typ. Det är, jag vet, sömn är jävligt viktigt också när man tränar, så det är... Nej, det är fan viktigt. Ja, okej, det är fan oviktigt, det är bara skitsömn. Det är bara skit hela tiden. Nej, men så jag måste, jag känner bara, nu måste jag fan sova. Alltså jag hade sovmorgon till 10 då, och jag brukar vakna typ 9:20 då, efter typ en kvart och i ordning typ. Herregud, alltså jag har lalligt liv alltså. I alla fall, så vaknade jag vid 7:30. Ja, vad fan händer alltså? Han är i sight! En död bakom, en drygt råtta. En slow, sista slow. Nej, han tog båda! Jag fick två sista i den rundan, skämtar du? Du skulle ha riktigt få någon MBP alltså. Ja, det är väl att få en MP. Jag försöker köpa en 5-7, vill du ha en 5-7 eller? Jag har den. Jag har min apa Bisney. Bisney, nice. Alltid lika. Klockrena. Alltså, du borde fan lägga in lite, alltså lägg en like på den här videon om ni vill se att samtidigt lägga in lite på såhär CSGO Lotto NVN. Nej, det är fan. Och såhär, allting bara, vinna massa pengar eller förlora. Alltså de kommer inte gå B, alltså de förlorar ju bara. Ja, du får ta B själv. Nej fan eller, jag går mitt. Hörrni, lägg en like om ni tycker att samtidigt ska göra det eller. Ja, det tycker jag. Förlora massa skins. Nice! Då blir jag glad alltså, då är jag nöjd. En av sig. Nu är ingen på B. Pallas AP. Åh, här är min skapare. Åh, han är ju under stöd alltså. Titta Pallas. Pallas till VP. What? Okej, shh. Jag har honom. Kolla här, kolla. Han kom visst direkt. Chok. De vill ha... Åh, du kommer dö nu. Nej, alltså jag har det. Det är läget under kontroll. Kolla, nu kommer han gå slow. Jag hör han. Åh, jävlar! Fy fan, vad gjorde han? Vad gjorde du? Ja, men jag trodde det var smokat här, men hur fan kunde den där smoken upp i väggen? Vadå upp i väggen? Hur hög eller? Man såg ju igenom, eller vadå? Nej! What? Skojar du med mig? Vadå, det var du som gjorde det, det måste vara ett lag, för jag såg inte igen. Vadå, såg man inte han? Nej! Jag såg han! Nej, jag såg han inte alltså. Va? Nej! För mig så var... Hur dödade du honom alltså? För mig så var det ingen smoke då, typ. Eller alltså, det var så helt fuckat. Jag alltså, såg han. Det brukar du alltså, för ingen annan. What the fuck? På dig alltså, 4 kills genom smoken alltså. Perfect, nej, jag dör! Nej, korta. One short. Ladderum. Alltså what? Vad går de? Han står och ser mig fortfarande alltså. Hur jävla pre-fire ändå på min läge. En steppa slopp, han är uppe till T-T, han är i macka. Han är död. Nice! One more A. Spelar ju sen med en typ hampus.
Man, jag kan inte skärpa. Hur gick det då? Ja, vad rätt det känns. Nice guys. Men tänk om Samuel bettar bort den här kniven och får typ den Karambit Doppler. Vad ska han ta den i en giveaway? Karambit Doppler var ju lite otydligare, eller? Nej. Jag har inte typ, mitt inventory är inte ens värt så mycket. Jo, en Karambit Doppler, hur mycket är den? Alltså jag vet fan inte. Det finns väl på market, eller? Ja, men ja. Det beror på vilken Karambit Doppler. Factory New Stat Track. Alltså vi snackar inte ens med det. One swap. Går inte du be med mig? Jag får gå och be då. Hans upp. Och nu behöver vi. Kolla. Bra. Men jag skulle försöka hacka sen i smaken. Okej, men det här går ingen bra. Nej, jag flashade i mitten. Det gjorde jag. What the fuck? Two window. Free window. Va? Watch out, kitchen. Alltså, shit, jag är rädd. Vad hände där? Vad är det för strat om det var? Ta dem det här, då är de fan kings alltså. Bomben ligger också! Det är fan linat för att vinna alltså. Han är lika dålig reaktioner som fan... en jävla... Nu är det fan två kistor. Herre. Ja men vi säger bara nice try så att han liksom ska vara kvar på banan bara... Jag har mitt lag. Sluta lek nu fan. Nu kör vi official opera of obtain av OVP här. Ja, nu kör vi. Come on guys, come on! Tag! Tag? Är du dum i huvudet eller? Tag! Tagga liksom, tag. Jag vet. Jag drev. Nej, det drev jag inte. Det var ju det som var själva grejen. Det drev inte alls. Men vad tror du jag menar då? Ja, jag förstår vad du menar, men de måste ju vara, what the fuck? Man Palace. Och nu drar vi värsta Flash of Rhino. One slow. TG snow. Oh nice. Du, hallå där. Nej, vad dåligt av mig! One TG's. He's bad. No, he's good. Sorry. Samuel, titta på det här. Ta min AV. Jag har en AV här. Ja men, take my AVP on site. Okej, vi går fan 16-5. Det här är bra alltså. Och jag driver rank till LEM för det som undrar. Alltså, de har ju fixat rankingsystemet igen. Det är jävligt bra, eller ja, det är skitsvårt att ranka nu typ. Och det är typ lätt att... Är han B eller? Det är jättesvårt att ranka och det är typ svårt att dyr, eller lätt att ranka ner också. Ja, ett fan. Det är något sånt där. Han är inte där. Vad fan skriver alla? Ja. Alltså kolla, jag tror grön är typ såhär guld eller någonting. För igår när jag spelade så hade vi en kille i vårt lag som hade noll kills. Han hade det? Nej. Han hade noll kills efter 13 runder. Och jag bara, hur fan kan han ha noll kills efter 13 runder? Han var asdålig. Och sen när vi såhär, när matchen var klar. Så bra. Nej, gå inte upp såhär, där är skärmord. Okej, han hade tur. Take AVP. Ja, så visade sig att han var guld nummer 3. Ja, men det var samma sak. När jag lirade på mitt main, det var global. Så lirade vi 4 globalt. Så kom en guld nummer 4 in. Och så mötte vi typ såhär silvers. Ibland förstår jag inte. Nej, alltså ibland förstår jag verkligen inte. Oj, de droppar sin, jag tror de droppar AVP till mig, jag var jätteglad. Men nej. Yes. Alltså. Hörde han bara, som för lullu. Jag vill ha en röd lina alltså, nej fick jag inte. Het lina är det. Het lina. Nej, det är inte ens Ryan, det är Rod, vad fan du är, pinne. Hot Rod. Het pinne. Åh herregud. Det är, alltså. Åh herregud vad mycket du har alltså. Ja. What? Vad gör du? Det luktar lite GG om den rundan, eller? Ja, luktar lite GG. What? Nice! What? What? Vad sa du? En ny topp. Nej, det var den dit. Vad flash. Ja, de var fan lite bra. Nej! Okej, han är 80 minus.
He's low as fuck. Fan vad dåligt av mig, alltså det är så dåligt. Han står ju där! Jackie! Vad håller han på med? Let's palace, maybe. Vad är det för smoke ändå? Åh, oh, nice dude! Take hit! Nej, jag började inte helt okej. Okej, det var asdåligt kök med mig, men alltså jag kan inte kontrollera den för det är all, alltså, jag har ju alltid tur. Bara, så det är, ja. Nu hade jag otur. Men jag drog 80 på han, jag missade inte alla skott. Jag fick in 3 kulor. Så det är jag glad över. Att det inte var 0 i alla fall. Alla gör sina misstag. Någon gång i livet. Det var mitt. Nu händer någonting i Skype. Aton, vad händer med dig? Han försvann. Okej, vänta. Jag... Vi får höra det här mysiga ljudet. Okej, nu försvann det. Nej. Okej, de fick typ 3 entries. Och, nej, 2 entries. Sen då vann vi runden. Det var lite coolt. Okej, det verkar inte vara. Fortsatt by. Vad händer med hans nät? Han sitter och klagar på att alla andra har skitdåligt nät och han har fiber och allt är så bra. Sen så laggar han nu. Läppar är så jävla torra. Sådär! Hallå, vad hände? Mitt internet senaste veckan. Du sitter och klagar på alla andra och så sitter du själv. Ja, men tyst. Det har buggat ur en gång typ så här. One minute. Var annan timme, var tredje timme. Och min pappa sa att det var kallt. Nu skulle det vara bullshit, jag vet inte varför. Egentligen. Ja, oh, det känns lite kört. Nej, vad gör du? Har min pistol tillbaka. Ja, den här rundan får de sköta. Nice. Nice. Han var ju det, fan. Oh, hallå. Ja. Ja. Det går bra nu. Verkligen alltså. Pengar rullar in som det ska, det går bra nu. Har du scout den galningen? Jävla hilding. Åh, den där grabbens reaktioner. Ja, jag tänkte också på det. Inhuman. Nej, förlåt. Nej, men fan, nu får jag steppa upp den här rundan, så det här går nog bra. Vi spelar jättedåligt. Can I get the drop, please? Thank you, dude. Nej, men nu fick jag... I don't want this. Please, M4. Thank you, guys. A lot. De var en runda. De var en runda. Sen gick det inget bra. Alltså det här känns bra, för jag vet att det här kommer bli en vinst. Det kommer bli en vinst. Jag vill bara be om ursäkt lite för att det inte kommer se jättemycket videos nu senaste veckan, men... Not okay. Jag vill spela en komp. Jag har försökt göra det alla dagar. En, två om dagen. Och det, alltså, man förlorar ju, det blir ingen bra gameplay. Alltså jag bara... Det ska ju vara kul liksom att kolla på, eller såhär liksom... Alltså, hyfsat nice i alla fall liksom. Men det blir inte. Jag korta 76 minus. Du ska bara klatschen då, jag kommer inte ta den andra. Ja, jo. Fan. Går den UG? Ja, bra. En 76 minus har du lätt. Det är fan en 2v1. Eller en vän. He is fuck you. Jag tror han står och håller i djungeln alltså. Ja, va? Jag har ingen aning. Ja. Ja. Bra, kom igen nu. CT. Det här är så jävla enkelt alltså. Oh, jag bara går för den. Jävla fin! Duktigt play alltså. VH, ja, känner. Good Alf, det här är så nice. Är det på Lesbos? Nej, men inte ens. Alltså, vad hände? Jag går 12-8 om här VH, GG. Jag har inte fått en fralla på... Alltså, jag har 5 assister också. Det är lite... Lite imponerande alltså. Nej. Bra. Alltså, vad... Rush B, everyone faced. Den där jobben alltså, vad var det med den där? Vadå negativ? Alltså... No, please. Kurva Mas VH. Vad vill han gå om? Ser man den där grabben skriver i deras lag eller vad fan? Alltså, nej, nu börjar lagga. Ja, jag ser att han... Vad håller han på med? Alltså, ofta du lackar och sånt. Laggar? Lackar. Ja, men alltså, jag blir irriterad på dem för de är så jävla dåliga. Nice, plant.
I'm holding house. Hey, hey. That's not even sight! Right, car, typ, eller? Jävla vorgskakarik, vad är sight? Titta i, det är fan 2K här. Okej, jävlar nu. Ja, var är det sista? Behus, behus, behus. Jump shot, jag vet inte, jump shot. Oj, vad du vet. Hoppa ner. Ah! What the fuck? En båt 100% vack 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 vack. Yeah. Fusk hit. Nej, nu det där, nu blev jag lite glad. Det var lite kul. Kul. Sånt där roliga grejer kan hända. Ja, jag har varit sjuk också för jag som inte vet det. Jag sa det i min video när jag låt ut APN. Men nu är jag typ frisk. Inte jag vann, jag blev riktigt ledsen där. Ja, jag kände det bara. Hoppas att de vinner. Ja, det var alltså. Vi skulle göra en deal där innan, men det blev inte så. Ja, en deal att. Ja, en deal. Det är random blir du. Ja, eller hur? Då, vänta, vad är det här för taktik? Gå UG när man har vapen då. Det är alltid, vet du. Din jävla taktik alltså. Oj, oj, oj. Och bra flash också. Åh, oh, shit. Ja, det är en i vårt lag. Tror du var CT. En korta. Ladder. Jag vill döda. Jag vill döda. Jag ska kniva den här gången. Nej. Oh my god. Jag går ut här med en bomb. Det är dåligt, jag vet. Abbe. Gå in och planta av. Du får göra det. Nej, fan. Jag knivar den här gången. Får vi ett ekofrag så? Nej, jävla fan. Åh, jävlar. Oh, jävlar! Fuck vad du skräms! Han är här. Kan jag få en annan? Nej, det får du inte. Åh, oh, det får du tydligen. Här gör jag, vi går åka. Så var det du där. Han bara. Alltså jävla eko verkligen. Åh, han är ett poäng ifrån mig. Jag ska fan komma ett då. Alltså han sitter och viskar på. Yes game. Man bara, det är lätt game, men. 6-12 går han i för sig, så han ska inte säga så mycket. Så. Nej, men det är faktiskt lite skönt att vara frisk nu, för jag hade 40 grader feber i typ 4 dagar ungefär. Jag åt bara en macka, typ en, två mackor typ så här, under typ 2 dagar och drack vatten. Jag gick ner ungefär 5 kilo, alltså dags att gaina upp sig lite alltså. Det var inte nice. Ja, så det är riktigt skönt att vara frisk nu alltså. Okej, okay, herregud, jag fick åka. Han sitter på honom. Han står högst sitter på honom. Okej, okay, det var säkert. Var jag själv där? Det är det. One sandwich, one jungle, one city. Du bara körde ut med bomben och bara. Ja, men jag trodde. Ja, det var dåligt. Det var riktigt dåligt av mig. Förlåt, det händer inte igen. Random rambling. Åh, oh, jävla vanlag. One sight. No, I don't need you, and you should know that, baby. Du kanske borde starta en kanal där du ska sjunga bara som en. Det låter som en jättebra idé. Lämna en kommentar och säg det, vet jag. Det är kanal som man ska köra Singstar. Kommentarer. Singstar, ja, men det ska vara Betta, och det ska vara Singstar. Nice, dude. Han ska ha en kanal där han lägger upp Singstar, och sen ska han bara börja betta eller sin kniv och förlora allting. Ja, oh, vilken rolig kanal. Alltså det här kommer gå 10 av 10. Så bra kommer det bli. 10 av 10, I rate 8 av 8. Ja. Först ratar du 10 av 10, sen ratar du 8 av 8. Mm. Men alltså 18 av 18 nu. Ja. Oh. Just go away or something. I don't know. Jag kör mid, säkert. Mm. Alltså jag förlorade med 16-4 igår när jag spelade in. Nu vinner jag med 16, okej. Okay. Vi har inte vunnit än, nu kommer vi förlora den här rundan bara för det. Nej, det kommer vi inte, vi kommer vinna. Jag har VH. Jaffa. En del spawn nu. Nej, en jungle. Jag vill döda den och få lite points. Åh, oh, nej. Hoppas du dör. Kanske. Döda inte mig. Döda inte mig. Nej, vad tur han har. One sight. Last B sight. Hallå, han är B sight. Åh, oh, han dog. Åh, oh, han deffar! Ja, men vad fan! Hallå! Wow. Ja, det kan jag. Jag tror inte han har kit in. Ja. Bra där! Så förlorade vi. Vi förlorade runden som jag sa också. Human reactions. Jag droppar min AK. Jag har inte råd. Pungkula. Nej, vad dåligt! Alltså, han bara klickade mig i huvudet på en gång. Go be everyone. It's free win.
Kom on guys. Guys! Nice. Yes, Roski bidrar den själv. Haha, de tyckte det var skitkul. Oj, vilken bra flash. Oj, också en bra flash. Fyfan, min skärm var ju... Jag bara smokar sajten, typ. Jag smokar sajten. One kitchen. Jag älda kitchen, det är... Nice. Åh, jävlar vad det är smokes här. Vad fan är det någonstans liksom? No, I'm short. Bakom då. Okej. Okay. Nej, grabben har ju typ togglat eller någonting alltså. In i kitchen, han är död. No one short. This kitchen, I think. Sight! Nice! Jag har ju typ togglat alltså. Kärre min skapare, han är bra med digel. Vem då? Han som du dog av CT också? Min kuk. Åh, jag kommer aldrig... Jag kommer aldrig kunna komma etta. Okej, vänta nu. Om jag typ acear och får en plant någonting kanske. Nej. Och 2 poäng för en kill. Ja, okej, så mycket behöver jag göra. Okej, men jag vill typ 2 kills som plant. Det räcker. Jag har inte tagit alla mina ekofrags nu. Nej, jag behöver bara 2 kills. Jag behöver inte plant. Okej, va? Men nu 6, han hoppar upp mot dig nu, du är död, okej. En till, kom igen då. Nej. Yes! Nej, vänta! Jag behöver en till. Det är 1 poäng bakom. Han är dark. En CV, en catwalk. Nej, en djungel. Jag behöver vara plant, kom jag på nu. Han är djungel, han pushar. Vad fan? Tänk om du dör. NEJ! FAN! Vad finner han där? Ja, alltså... Han trodde det var en flashbang han. Vi måste förlora rundan. Jag hade kunnat plantat. Alltså det ser det 1 poäng. Om inte den här grabben förlorar rundan. Snälla kan vi förlora den rundan. Nej, jag vinner rundan. Håll han på med. Kasta AWP. När ska det? Tja, ta min AWP. Kör vi en digelduell. Den här historien ska det funka. Han är inte här ens. Nej. Ah, där är han ju! Jag ber min farsa ringer. Sen då. Åh, nu kör han AWP. Yes! Kör vi. Yes, now I can win. Säger han förlåt. Han laggar och bara... Okej. Alltså, det är en för alla vi behöver. Men då får inte han få några. Jag har bomb också, det är perfekt. Jag håller här nu. Jekki kommer isa. Teamflash.com. For reliable teamflashes. Okej, han står AWP på höger sida där. Var? Vad fan? Han sköt silent skott. Han byggar nu. Jungle. Jävla fuck, han pushar! NAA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 
Jeff, kan man du? Åh jävlar, vi kanske förlorar. Vi kanske förlorar. Sen nu är det bara B, alltså. Det är bara B, det är bara B. Åh! Alltså, skjut mig. Åh jävlar, han typ acer, jag hade ändå inte. Skitsamma, om tyckte videon var bra, glöm inte att lämna like. Om ni var med i webcams eller om tyckte videon var bra bara. Ni får gärna, om ni har kollat hela videon så kan ni kommentera hur många vinster ni har. Jag har 652. Va? Som ni kan se. Åh! Ja, nu har det varit lite pinsamt om oss och grankarna. Men vi stänger av videon här. Ni får se hur det är idag. Ses i nästa video. Hejdå.